Här finns det myror. Den där myrstacken, så den norrländska jättefarliga myren måste kolla på. Undrar om de är mer ilskna än vanligt. Kan inte du peta i, Michaela? Inte. Men alltså här var det väldigt stenigt. Det är riktigt häftigt. Och det fortsätter bara stenarna. Jag kan säga att en rullstol här hade varit enormt svårt. Det enda som är positivt är ju faktiskt att om man blir jagad av en zombie så borde de ju faktiskt ramla hela tiden. Tycker jag. Det är upp dit ska vi nu.